Nu är det bara timmar kvar till vi stänger ansökningsmöjligheterna till 24 Business Camp. Och vi vill naturligtvis att du och din idé och ditt team och det ni vill bygga ska komma hit. Anmäl er på 24 Business Camps hemsida 24hbc.se, så ses vi här i juni ute på Yasuragi Hasseludden utanför Stockholm. Välkomna!